12:20 vad ska stå i parentesen? Så vi tittar på A. Finns A där? Rött. Men den vill inte. Men just nu. Okay. Parentesen. Jag skriver stora parenteser så att ni. Eller långa menar det jag. 28 x y är lika med 35 x dividerat med 7 y. Som ni ser kanske, det måste jag ha x här kvar, så jag måste ha x upphöjt till 2. Och här måste jag ha y, så det behöver jag ha ingen y i täljaren. Ja då, det blev 7, så har de dividerat det med 7, så jag måste med 4, 28 dividerat med 4, det är 7. Så det här 35, jag måste multiplicera med 4. Det måste vara 140. Tar B. Ser den. 4x är där med 2. Dividerat med 10x är där med 5. Om jag förkortar, om jag faktoriserar den här så har jag 2 där som är faktor. Här har jag 2x kvar. Därför 2 multiplicerar med 2x är 4x. Och här har jag 1 kvar. Därför att 2 multiplicerar med 1. 2 multiplicerar med 1 är 2. Om jag gör den här så får jag 5 som är faktor. Därför att den här får jag 5 multiplicerar med 2x. Här får jag 5 multiplicerar med 1. Så har jag 5 som är gemensam faktor. Så får jag 2x addera med 1. Vad det? Så som ni ser nu, den blir 1. Så den som står i parentesen där. Den som står i parentesen, det måste vara 2. Därför den här 5 bara som är kvar där. Ska vi titta på C. Jag har 3ax dividera med. AX upphöjt till 2 och därmed A upphöjt till 2X. Då kan vi se att vi har 3AX dividerat med. Gemensam faktor här är vi har AX, X. Här är AX, A. Så vi har AX som gemensam faktor. Den och den. Den som är kvar är X och därmed A. Och då ser vi att den här blir 1. Så har vi 3 dividerat med. Den som skrivs i parentes här nu är x addera med